Ta ungjäveln då. Sin pappa upp i dagen. Det var inte gott. 10 år. Ni bodde kvar här hela tiden. Det här kortet tog strax innan hon fick sin diagnos. Minns du verkligen så romantiskt? Det är ju som att du har stängt av totalt. Ja, men vad vill jag att jag ska säga då? Att allt var piss och helvete. Nej, men ta ungjäveln då! När är sommarlovet slut? Har precis börjat. Så när det går åt helvete den här gången så ringer jag till SOS, vet du. Då tar de Elin med en gång. Och jag menar det alltså. Ring då. Jag visste inte, va? Farsan var rallyförare. Igen! Han är inte bra för dig. Han är det jag har. Jag vill inte höra en massa sagor om Lindas och Peters episka jävla kärlek. Det är sagor. Jag vet inte om jag fattar eller inte då, men ja, mamma berättade för några år sedan.